Uppgift nummer 25. Storleken på en cykel bestäms av sedelrörets längd. För att veta vilken storlek på cykel man ska ha kan man mäta innerben längden på den person som ska använda cykeln. Och så har vi två modeller då. Där X är innerben längden i centimeter och Y är sedelrörets längd i centimeter. Formulären gäller för innerbenlängder mellan 30 cm och 90 cm. Längre än så eller kortare än 30 eller längre än 90 så får det en annan formel då. Mikael ska köpa en cykel och han har innerbenlängden 63 cm. Beräkna med formeln A respektive B. Okej, ska vi titta här. Så tar vi I är lika med 63. Minus 23. Och det ska vara 40 centimeter. För den här I är lika med 2 multiplicerar med 63. Dividera med 3. Och då har vi 2 multiplicerar med 21. Alltså 63 dividera med 3 är 21 centimeter. Så ser vi 42 centimeter. Så de är olika. Men jag tror vi har bara 40. 20, 40. Och sen har vi ju... Vad har jag? Ja, jag vet inte. Jag tänker på storleken i tum, men det är inte den som vi pratar om här. Ska vi titta på B. Vilken innerbenlängd ger samma längd på sedelrör med de båda formlerna? Okej? Okay? Så det betyder att de är lika. Alltså formel A är lika med formel B. Så har jag... 2x dividerat med 3. Nej. Formel A. Så jag gör. X minus 23 är lika med 2x dividerat med 3. Så om jag ska multiplicera båda led med 3. 3 där. Båda termerna. Så har jag 3x. Så tar jag med 69. Är lika med 2x. Så. Subtraherar jag båda led med 2x. Med 2x. Så har jag ju. X minus 69. Är lika med 0. Så det måste vara. Där är båda led med 69. 69. Så är x är lika med 69. Centimeter är det. Så den där xet där. För att få. De blir lika ju. När det är innerbenlängd är 69. Förutom den så de kan vara olika som vi har gjort innan. 63 cm med Mika ju fick vi olika längder.